Gruppaktivitet. Ska göra övning. Forsa skidan övning. Nästa. Savanna strand. Och så har vi Aisher. Ja. Forsa övning. Och här nästa grupp. Går bra då? Visa. Ja, okej. Okay. Jag ska ploga med den här. Ja, ploga eller åka på skär eller ploga? Nej, hasa. Hasa med den? Mm. Ja. Vi kollar. Ja, den där ja. Gamla goda. Snyggt. Gänget åker här och gör övningar. Och jag greppar aktiviteter. Med äldre coachar mig. Snyggt. Yep. Aisher, lag 3 kapten. Här visar han. På sladd. Korsa skidan på sladd. Nästa. Snyggt. Nästa.
Nästa. Nästa. Bara Kongsholm. Den här övningen, kanta på flacken. Nästa. Alvar. Nästa. Ja. Rallan. Grymma övningar, ungdomar. Grymt ser ut för allting. Nu är det övning två.